Det var en sån märklig tid när man växte upp. Att man i sitt huvud helt plötsligt kunde vara någon annanstans. Bland mystik och väsen. Idén att vi kan resa vart som helst, när som helst, är ju egentligen så bizarr. Idén att det fanns ett öppet hav i mitt badkar. En grotta under min säng. Ett piratskepp i flyttlådan. Det var en plats man alltid kunde rymma till. Ibland så kan jag önska att det fortfarande var lika lätt att resa dit. Ibland så känns det som att jag jagar minnen från en bortglömd värld. Att jag gör allt jag kan för att få ytterligare en glimt.